På Solvalla finns en man med sinne för de små detaljerna som i slutändan kan vara så avgörande. Viktiga saker som normalt sett undgår publiken synas ordentligt i sömmarna av travrondens Gustav Björk. Skarpsynt skyr denne man inga medel för att göra dig till en vinnare. Sitter bomullen kvar från elitloppsfinalen? Verkar vinnaren på gott humör? Banpersonalens skräck har naturligtvis full koll på underlaget. 100 kronor andelen i priset. Gustav hittar en rulltrappa upp utanför bistron. Hjärtligt välkomna!